braći Srbije, zapamtite ovaj dan. Ovaj dan kada počinje treći srpski ustanak. Živjela velika Srbija! Spusti fantomke! Srbija! Srbija! Serbien är ett land i Östeuropa. Detta är nationen med centrala politiska och militära makten i denna del av kontinenten. Ibland kan en typisk serbisk nationalism i befolkningen bli karaktärisär som moderna nazism av någon andra människor. Den serbiska fenomenen gör Serbien ett hem till den europeiska fascismen samtidigt som den är ett modernt europeiskt demokratiskt land. Trots sina grannländerna är Serbien i en dominerande ställning över sina gränser. De har sina egna serbiska republiken som utgör 49% av Bosnien och Hercegovina med sitt eget kapital och parlament Banja Luka. Även om unionen mellan Serbien och Montenegro upplöstes sig 2006 blir Montenegro fortfarande delvis kontrolleras av serbiska politiken som kommer direkt från Belgrad. Välkommen till Belgrad. Detta är serbiska huvudstaden och Balkans egna Las Vegas på natten. Belgrad är den största staden och enligt europeisk forskning, den enda europeiska metropol av alla formella Jugoland. Serberna är mycket stolta nation. Idag ska vi titta på den serbiska dagen, men också en berättelse om varför vissa människor har problem om den serbiska nationaldag som vi i västvärlden också firar för Serbiens nationaldag. För en grupp människor som bosniska muslimer, albaner och romer serbiska dagen är ett nazistdag. För andra är den heligaste serbiska dag som Europa och resten av världen har kommit överens med Serbien. De har en av de äldsta militära traditionen, och den närmaste land på Balkan som har samma tradition är Österrike. Serber etablerade den jugoslaviska armén, men när kriget började var den armén i serbiska makten. Senare varje namnet en serbiska försvar. Govori pilot potpukovnik Brane Krnjajić. Služite časno svom narodu i budite ponos svoje otadžbine. Živjela Srbija! Živjela Srbija! Serbien har alltid varit den starkaste nationen, och dagen idag över sina en gångs broderskap och enighet grannländer som Slovenien, Kroatien, Bosnien, Montenegro och Makedonska. Här ser vi serberna som bäst på sin nationaldag. Dagen firas i Serbien och republiksriktigt tillsammans med alla de serber runt om i världen. Till exempel i Sverige finns det många serber och tillsammans med sina svenska kompisar firar den serbiska dagen precis som serber firar den svenska nationaldagen.
De flesta länder i Europa firar sin dag på bekostnad sak för andra människor. Det kommer alltid att bli. Några länder på egen sätt medan andra länder och lite andra sätt. Några länder firar inte alls för att det inte finns mycket att höra för. Sad doček predsjednika Republike Srbije. Pozdrav, rade, stop! Na današnjoj svečanosti pozdravljam oficire, profesore i naročito kadete vojnih akademija Velike Britanije, Francuske, Slovenije i Nemačke. Dobro nam došli! Varje år på den serbiska firandet skickar några bosnier bilder från kriget där serberna ockuperade Bosnien och Sarajevo revs av serbiska styrkor för att visa missnöje hur serberna fick hälften av landet Bosnien. Den enda slutsats man kan göra med ett europeiskt perspektiv är att det fortfarande finns människor som lever i krigstid. Det är mycket viktigt för folket att glömma kriget och minns kriget slutade 96, men det finns även några som inte riktigt klarar av att hantera den serbiska stolthet. Nu kollar vi en bosnisk perspektiv på engelska. Det återstår inget annat än att vi önskar alla fred i världen. Vi tackar för oss. To Bosnian Serb Republic officials. This postcard is a picture of exhumed remains of victims from the recently discovered mass grave at Tomašica near Prijedor. Naravno, poslali smo. We have sent this postcard from Tomašica mass grave to ask them to consider whether this day is for celebrating. Republika Srpska was established on scenes like you can see on this photo. As we all know, they celebrate this day with joy, and I think that they have to ask themselves, should they rejoice when many citizens in this part of Bosnia are today in mass graves, buried or missing? The message on the postcard says, if you are marking the Republika Srpska Day, don't forget that these are its foundations. According to victim groups, this project is exclusively for the purpose of awakening consciousness in people. Kako znamo, Republika Srpska was established on blood of their neighbors because we all once lived together. This territory was abducted. This is a reminder of what grounds Republika Srpska was established. Crimes must be condemned and truth must be accepted. Republika Srpska. The entity's existence was confirmed by the Dayton Agreement in 1995, which ended the war in Bosnia. Republika Srpska's first president was Radovan Karadžić, who was later charged for war crimes. He is currently on trial at the International Criminal Court. This action is a reminder that the future cannot be built on crime. It shows that without truth, there could not be reconciliation among people in Bosnia and Herzegovina.